Har de ett säkert dream team där borta? Om man sitter och kollar på den här listan, på de här bilderna här nu. Ser nu Göran, Pernilla, säkert kungar i köket. Camilla och Sara Marie. Och Robin. Yep. De är starka. De håller ihop. Det är 100% på. De måste hålla ihop. Jaha. Hampus har långa utläggningar om dessa deltagare. Och speciellt utläggningar om hur de tänker strategiskt. Mm. Och sen har du Dalkulla. Mm. Hon har Fredrik. Och Eva Morgan. Mm. Där är den andra trean. Ja, du har många tankar om dem där. Du träffade dem lite mindre än 24 timmar, va? Men alla är öppna som en bok. Alla utom en av personerna. Mm-hmm. Robin. Jaha, när du såg dem, kunde du placera dem då? Liksom vad de jobbar med och vad de gör och så, eller? Jag kunde inte placera dem riktigt så. Nej. Men jag såg en bild av vilken slags person de är. Ja. Sen när man träffar dem så kan det vara en helt annorlunda person. Ja, ja. Men det var ju den bilden jag fick. Han poserar lite av en schackspelare i relationer, tror jag, i sitt liv också. Och säger ju att han kan läsa dem som öppna böcker. Och samtidigt sen, de kan vara något helt annat. Så att han erkänner ju att vad han ser är liksom själva förpackningen mer. Ja, det har sitt underhållningsvärde till och från.